Matchdag väntar i Skandinavium ikväll så här innan avresan. Niklas, hur är din matchdagkänsla? Ja, men den är grym. Vi har en rolig dag framför oss, en rolig vecka. Vi kommer få en härlig känsla. I lördags är hemmapremiären i Vida med den hyllningen till Sam som var fantastisk på alla sätt. Och att han är värd efter 10 år. Så det är häftigt avslut för Sam här i Växjö Lakers. Och spelarna tog det på bästa sätt och vi rivstartade den matchen. Så att, jag tar med mig den känslan in i den här veckan. Efter lördagens seger, vad tar ni med er när ni kommer ställas mot Frölunda i Skandinavien ikväll? Ja, men samarbetet i laget var väldigt bra. Vi hade hög energi, vi hade riktigt bra fokus på det vi skulle göra. Och det kommer vi behöva ikväll också mot Frölunda. Och några få omgångar har spelats, men hur skulle du beskriva motståndet ni kommer ställas mot? Ja, men det är ett högintensivt motstånd naturligtvis. Frölunda gör ju inte anspråk på att ändra sitt spelsystem direkt, så att de kommer köra med samma. På samma sätt som vi mötte i kvartsfinalerna i våras, och det är full fart framåt, det måste vi hantera. Har bra utspel med pucken, kontroll på ett försvarsspel framförallt där. Frölunda vill byta sida väldigt mycket, spela bakom vårt mål och hög trafik in mot mål. Det måste vi hantera och vi gjorde det väldigt bra mot Timo senast, så att jag har fullt förtroende för det. Och tätt matchande, hur har era förberedelser sett ut så här långt? Ja, men bra, vi tar med känslan som vi pratade om från i lördags och vi hade en ledig dag i söndags, tränade bra igår och vi har bra energi i laget in i den här veckan. Och 19.00 släpps pucken. Vilket Växjö Lakers kommer vi att se kliva ut på isen i Skandinavium ikväll? Ja, det är i princip samma lag som senast. Vi gör väl någon förändring på någon post här och där, men annars är det samma lag som senast. Tack så jättemycket Niklas, önskar jag dig och laget ett stort lycka till. Tack för det.